i sommar. Det kommer bli en fantastisk upplevelse där vi kommer få lovsjunga tillsammans. Vi kommer få berätta om Jesus för människor. Och det kommer bli en sån fantastisk vecka, så det är någonting som du absolut inte kan missa. Så häng med på det. Det önskar jag dig. Amen. Amen. Väldigt kul och roligt. Hur många år har du varit där? Fem gånger tror jag. Fem år? Ja, fem år. Ja. Vad gör ni där för någonting? Vi predikar evangeliet, delar ut biblar och berättar för människor om Jesus. Och ni kampar inne där på campingen, på soptippen. Ja, visst. Vi sover där inne. Vi sover på soptippen. I leran. Det är ju god stämning, man får många vänner där. Ja visst, när man väl är där så släpper ju allt sånt. Det är lite, man är inte nervös innan, ja. Men sen när man är väl där så är det slappna då man av. Då är det bara att leva på. Ja. Men sista år så hade vi tre camp inne på området. Ja, just det. Så man bor ju tillsammans, man är ju inte ensam, man är ju ett helt gäng, eller hur? Ja, det är man. Så det är lite lättare då? Ja, det är mycket bättre om man är flera stycken. Så nu tror jag vi var nästan över 120 pers förra sommaren. Då får vi se om det blir i år. Hoppas på 300 kanske. 200. 200? Ja. Amen. Det kan jag hoppas på. Okej. Okay. Är ni intresserade av att åka till Hultsfred? Hon var ju där i år. Du var där? Ja. Hur var det då? Det var väldigt bra tycker jag. Var det första gången? Ja, det var det. Nu förra året då, 2007. Ja. Okej. Okay. Jag var också väldigt nervös först. Ja. Men det gick över sen, det var väldigt roligt. Ska du vara med i år? Ja, självklart. Vad roligt. Häftigt. Vad var det liksom, vad var det du liksom, vad du kom ihåg av det här Hultsfred? Vad var det som var det bästa, liksom det som berörde dig mest? Det var många som blev helade. Ja. Och det var väldigt häftigt att se. Ja. Jag har inte varit med om det så mycket innan. Jag har ju visst, jag har sett folk bli helade, men ja. Det var väldigt påtagligt alltihop, ja. Men du kände också, kampade du där inne också? Ja. Du kampade inne. Hur var det då? Kunde du sova någonting där om nätterna? Ja, det var väldigt kallt. Ja, men så man ska ha bra kläder med sig? Ja, bra kläder. Ja. Bra sovsäck, det hade inte jag. Okej. Okay. Men ja, det gick ju bra. Man vande sig. Ja, just det. Okej, då syns vi då på Hultsfred 2008. Eller hur? Ja, vi ses där. Okej, hej då. Hej då.